Det är så här att medan vi talar så håller nationen Mosambik på att vändas upp och ner av Guds kraft. Som förvandlas i grunden. Och det, jag tycker det är lite märkligt att alltså det är inte så många som känner till Iris Ministries som finns där nere i Mosambik, som har en nyckelroll i detta. När de på 15, ja, snart 17 år har startat tusentals församlingar där nere. Det är massvis som har blivit kristna. Det är tusentals människor som de har fått hjälpa lyfta upp ur fattigdom. Framförallt barn. De har barnhem. Och så är det tusentals som menar sig ha fått med om mirakler, bibliska mirakler. Den blinda ser, döva hör, lama går. Och de döda uppväcks. Jag får en nyhetsbrev från Iris Ministries via mail. Jag tänkte läsa upp det senaste som skickades ut i december nu, förra året. Ett litet utdrag. De skriver att de senaste få åren så har vi sett fler än 2000 kyrkor planteras i provinsen Cabo Delgado. I en provins alltså. Och fler kyrkor startas varje vecka. Vi kan inte hålla räkningen. Vår teknik för att göra detta är enkel. Det enda som spelar roll är tro. Som handlar genom kärlek. Som det står i Galaterbrevet 5 och 6. Tro som uttrycker sig i kärlek. Varje vecka så sänder vi ledare, studenter och våra egna barn till ungefär 3 byar. Och där evangeliserar vi. Så många har nu öppnat upp för Herren att vi ofta väldigt enträget uppmanas att komma tillbaka för att älska och hjälpa folket vidare. Det är underbart att se hur riket sprider sig genom detta isolerade och glömda ställe i det här landet. När by efter by får känna kraften och kärleken hos vår kung. Det finns inga mattor, det finns ingen luftkonditionering. Vi möts utomhus, mitt i smutsen, mitt i mörkret. Med hundratals, ibland tusentals av bybor. I vind och hetta och regn så står de i sina trasor i timmar och suger in allt de förmår uppfatta. Det finns nästan inget motstånd mot evangeliet i den här miljön. Alla vill ha Jesus. När de känner hans kärlek genom oss och ser vad han kan göra. Naturligtvis så behöver de mycket mer träning och mer helgelse genom anden. Men det är underbart att se hur skarorna hoppar och skriker ja till Jesus och hans gåvor. Varje gång så sprider våra team sig ut och ber för alla de förmår be för. Detta resulterar i fantastiska vittnesbörd. Och nästa morgon så serverar vi mat till alla och knyter kontakter, får nya vänner, vi välsignar ledarna, vi besöker familjer hemma i hemmen, vi ber för de sjuka, vi tränar de äldste, vi predikar och undervisar i enkla lerkyrkor. Och vi bara ger allt vi har. Det här är Antonio. Känner du killen där? Han är 12 år gammal. Och
Hela hans by vittnar om att han har varit dövstum sedan han var väldigt liten. Men nu sitter han här väldigt glad för han är helad. Och alla andra delar hans glädje. Nästan varje vecka så blir döva helade. Och som ett resultat av detta så har 3 lokala hövdingar accepterat Jesus, att han är herre i det här området då. De har öppnat upp hela området för oss. De har välkomnat oss och bett oss att ge ännu mer undervisning och ännu mer praktisk hjälp av alla slag. I flera månader så har vi sett sånt här genombrott i by efter by. Och det har gett oss ny, fräsch energi och aptit att se Gud göra ännu mer. Guds rike är holistiskt. Vi predikar inte bara om himlen, utan vi bevisar Guds kärlek genom att borra brunnar, bygga enkla kyrkor och skolor, genom att hjälpa lärare och ta hand om föräldralösa och övergivna kvinnor. Och vi gör vad vi kan med vad vi har. De här byarna är primitiva till den grad att många västerlänningar knappt kan förstå hur enkelt de har det. Och de är i desperat behov av hjälp och utveckling av alla slag. Så vi älskar att smycka evangeliet med kärlek och goda gärningar som människor kan njuta av och uppskatta här och nu. Och vi lever i övertygelsen om att Herren kan ge de fattiga en smak av himlen. Och så vidare. Det här började för, som sagt, 17 år sedan, 1995. När de som har skrivit det här nyhetsbrevet, Heidi och Roland Baker, åkte till Mosambik som missionärer. De har varit missionärer i stort sett hela sina liv. Rolands farfar var missionär i Kina och skrev en bok som heter Visions Beyond the Veil, som beskriver hur väckelse bröt fram och hur framförallt många barn i barnhem som hade där fick möta Jesus på radikala sätt, och de hade syner och uppenbarelser och Herren gjorde mycket bland dem. Så att han hade hela sitt liv varit sugen på att bli missionär. Och de var på lite olika ställen. De var i Indonesien, de var i England. Men 95 så kom de till Mosambik och så har de varit där sedan dess. Och de beskriver hur allting börjar i den här boken som heter Always Enough. Den finns inte på svenska än tyvärr, men den är riktigt, riktigt bra. Och de beskriver att det var så enkelt att de visste att de ville till Afrika, de visste inte riktigt var. Och så läste Roland en nyhetsartikel om att i konflikten som var där så var det några bilar som tillhörde Röda Korset som hade sprängts. Så det här blev liksom en stor nyhet. Så han sa det till sin fru, herra Heidi, they're blowing up Red Cross trucks in Mozambique. Och så tror bara Heidi, åh, då åker vi dit, de behöver vår hjälp. Så de kom dit när konflikten hade börjat lugna ner sig i januari 1995. Och började då starta en verksamhet som baserade sig på barnhem. De gick runt huvudstaden Maputo och hittade barn som levde bokstavligen på soptippar i en nöd som de inte hade kunnat föreställa sig. Och de satte snabbt igång och de fick hjälp från kyrkor i USA. De kommer från USA ursprungligen. Och ja, andra där, de liksom fick en relativt bra relation med regeringen och började starta upp sin
verksamhet som de då kallar för Iris. Eller på portugisiska arco-iris, som betyder regnbåge. Så det satt de igång med. Men det gick lite trögt, det var så oerhört mycket att göra. För nöden var så oerhört stor och de ville göra så mycket. Och det här slet ganska mycket, särskilt på Heidis hälsa. Så hon blev utbränd, helt enkelt. Och dessutom hon umgicks med barn som kom från allra djupaste fattigdom, så smittades hon förstås av massa olika sjukdomar. Och det här liksom befruktade varandra, så att läkarna började misstänka att hon hade tuberkulos. Så hon hamnade på sjukhus, hon var jättedålig, jätteutbränd. Och så hörde hon av sina vänner att borta i Kanada, i Toronto, så var det som en, som man beskriver det, en andlig intensivavdelning för andligt utbrända. Det var många som vittnade att de åkte dit, var med om ganska vilda saker och sen blev andligt förnyade. Så hon tänkte att hon måste åka dit. Så hon tog sig dit. Hon lyckades skriva ut sig från sjukhuset mot läkarnas rekommendationer. Och så åkte de till Toronto. Och när hon kom dit och Randy Clark, som ledde mötena, bad för henne, så blev hon knockad. Och var i ett knockat tillstånd i ungefär en vecka. Hon har beskrivit det som liksom att hon, hans närvaro var så tung över mig. Så även efter mötena var slut så kunde jag inte röra mig. Hon liksom var uppslukad av Guds kärlek. Hon fick en fantastisk andlig beröring. Och så fick hon se syner. Hon skriver här om en syn som hon hade där som förvandlade hennes liv, helt enkelt. Hon bad intensivt för Mozambiks barn. Och så såg hon att det kom tusentals barn mot henne. I anden liksom. Hon utropade: nej herre, det är för många. Och så skriver hon här: då hade jag en dramatisk och klar syn av Jesus. Jag var hos honom och alla dessa tusentals barn var runt omkring oss, omring oss. Jag såg hans skinande ansikte och hans intens, alltså, ja, hur säger man? Intensiva och brinnande ögon som lyste av kärlek. Och jag såg också hans kropp, den var brusten, han hade sår, hans sida var sårad. Han sa: titta in i mina ögon. Ge dem någonting att äta. Så tog han en bit av sin brustna kropp och gav den till mig. Det blev bröd i mina händer och jag började ge det till barnen. Och det multiplicerade sig i mina händer. Så sa Herren igen: titta in i mina ögon, ge dem något att dricka. Han gav mig en kopp av blod och vatten som strömmar från hans sida. Och jag visste, det här var en bägare fylld av bitterhet och glädje. Och den här koppen blev inte tom, utan alla kunde dricka ur den. Och vid den här tidpunkten så grät jag okontrollerbart. Och jag var helt slagen av hans ögon som lyser av kärlek. Och jag insåg hur mycket det hade kostat honom för att ge oss en sån översvämmande
andlig och fysisk mängd av mat för oss alla. Och så talade Herren till mitt hjärta och sa, det kommer alltid finnas tillräckligt för att jag dog. Och därav titeln på den här boken, Always Enough. Så här var, som sagt, något som förändrade hennes liv. Så hon kände att jag blev verkligen förnyad och jag var redo att åka tillbaka till Mozambik. Och jag förväntade mig att se nya fantastiska mirakler omedelbart. Men istället så gick allt sönder. Och när hon kom dit, så deras relation med regeringen som dit hade varit ganska bra, den bröt totalt. Så de förbjöd dem att utöva någon som helst religiös verksamhet. Så de barnen fick inte be ens på sin fritid. De fick inte sjunga lovsånger. De fick inte göra något alls som kunde kopplas till kristendomen. Inte läsa Bibeln, ingenting. Och barnens egna reaktion, de hade blivit frälsta, de flesta av oss, av dem. Så de började lovsjunga och be ännu högre när myndighetspersoner kom dit och sådär. Och konsekvensen av detta var att de fick lägga ner verksamheten. Så det var ett barnhem som de hade i Chihango, heter det, lite utanför huvudstaden. Och de fick inte vara kvar där för länge. Och Heidi och Roland, de fick ju panik i princip. De visste inte vad de skulle göra. Här hade de hundratals barn som de hade räddat från ett liv i fattigdom. Och så visste de inte vad de skulle göra med dem. Nej. Så att de hade ett litet kontor inne i Maputo. Och det var den enda byggnaderna som de hade tillgång till. Och det var ju tänkt bara för Heidi Rollen, liksom, för deras administrativa uppgifter. Sådär. Men då tog de de barn som hade den största behoven. Liksom. Barn som hade inga kontakter överhuvudtaget, som levt hela sina liv på gatan och som var ganska nya på barnen. Så här. De tog med dem och så kom det ännu fler barn och de kunde inte säga nej. Och till slut så liksom var det hundratals barn i det här lilla kontoret. Liksom. Och så skriver jag att det deras huvuden stack ut ur alla fönster och dörrar. Och det blev kaos. De visste inte hur de skulle hantera detta. De hade inte mat för att ens kunna ge dem liksom en dag. De hade inte liksom, ja, de hade ju förlorat byggnaden. De hade kvar saker, men de var liksom i lådor och liksom utspridda. Det var bara en enda röra. Och så var det deras egna dotter, Kristin. Hon började gråta. Hon var så hungrig. Och då skrev jag, Heidi, jag trodde att jag skulle gå av. Vi hade inte stora pannor som vi kunde laga mat i. Och vi hade inte förberett någonting för att kunna ge mat åt alla de här barnen. Men då kom en kvinna från amerikanska ambassaden. Hon kom med mat. Som man hade med sig på hotellan. Jag har tagit med chili och ris till din familj. Så. Och det räckte alltså till Heidi, Roland och deras två barn. De hade inte ätit på jättelänge. Men Heidi öppnade sin dörr och visade den här kvinnan från amerikanska ambassaden, det här är vår familj. Så fick hon se alla mosambikiska barn.
Jag har en stor familj. Och när här kvinnan på ambassaden sa, oj, men då räcker det inte här. Jag måste gå hem och fixa lite mer. Då skriver Harry så här, jag bara bad henne, kan du inte be över den mat som finns? Och så blev hon upprörd och bara, nej, jag försöker inte. Men hon bad en kort bön. Och sedan tog jag plasttallrikarna som de brukar använda för deras outreach. När de liksom gick ut till fattiga människor och gav dem mat. Och därefter så började de servera. Och redan från början så gav hon alla barnen en full portion. Wow. Det var drygt 100 barn alltså. Mm. Jag blev överväldigad. Och jag förstod knappt vad det var för underbar sak som skedde medan jag gjorde detta. Men alla våra barn åt. All personal åt. Min vän från amerikanska ambassaden åt och även vår familj av oss fyra åt. Och alla fick tillräckligt. Så skriver man, sen dess så har vi aldrig sagt nej till någon föräldralös eller övergiven eller döende barn. Utan vi föder och tar hand om fler än 1000 barn idag. De äter och dricker allt vad de vill av Herrens godhet. För på grund av att han dog för oss så finns det alltid tillräckligt. Och det här är en av massvis med berättelser från väckelsen i Mosambik. Mark DuPont skriver apropå dem att Heidi Roland Baker håller på att skriva en moderna postlärningarna bok. För att det de upplever, det är inget nytt, det är inget konstigt. Det är så här kristendomen ska se ut, det är möjligt idag. Och det som är jättebra det är just att de är väldigt produktiva. Så på deras hemsida så finns det ännu mer när de berättar om vad de upplever och sådär. Det finns massor att dyka in i. Det är underbart att höra om väckelsen i Mosambik som inte på något sätt är över utan den fortsätter idag. Herren fortsätter göra underbara saker. Nu kan vi be att samma sak ska hända i Sverige.